Hej och välkomna till Felonius sällskapsspel. Ja, jag har nu ändrat formatet lite. Dels för att spara tid och dels tyckte jag faktiskt att jag svamlade för mycket. Jag tror det blir lättare så här. Idag ska vi titta på ett spel som kallas för, det slutgiltiga logikspelet. Det kallas för Black Box. Ni kan ha stött på det i något sammanhang med hjälp av Java-appar eller någonting. För det finns där ute. Man kan spela det på dator. Vad det handlar om det är att leta upp atomer inuti den svarta lådan. Jag har förberett lite. Det är så här nämligen att du ska som motståndare skjuta in laserstrålar för att hitta atomerna. Det finns 3 saker som kan hända. 1. Laserstrålen stannar någonstans där inne i den svarta lådan. 2. Den kommer ut igen precis på samma ställe där den gick in. Eller 3. Den kommer ut någon annanstans. Logiskt. Vad man gör helt enkelt är att om man är 2 spelare så sätter den ena ut var han vill ha atomerna. Det gör han på den vita. Därefter så ska den andra spelaren försöka gissa. Siffror finns från 1 till 32. Om till exempel man säger 1, då ska alltså laserstrålen gå in här. Och som ni ser, eftersom jag nu har markerat med en gul kula, så blev det träff. Det vill säga, den stannar där inne. Kulan absorberar, atomen absorberar laser. Det är den ena varianten. Den andra varianten är att den kommer tillbaka från samma punkt. Här har vi skickat in från nummer 27. Den kommer dit, den kan inte gå emellan kulorna utan den måste helt enkelt gå tillbaka igen. Det kan också hända när kulan ligger ut med en kant. Har man då skickat iväg den innan och nummer 31 efter det, då nästan vet man säkert att det ligger 1 eller 2 atomer där och där. 30 och 32, 1. Det tredje alternativet är när man skickar in någonting och den kommer ut på ett annat ställe. Vi har till exempel, vi skickar från 12 och så fort vi kommer till en hörna där det ligger en atom så börjar han böjas av direkt. Vi skickar in från 12 och då kommer han ut vid 17. Det markeras med likadana orangea. Samma sak ifall vi skickar in från 15. Då kommer den ut vid 26. Och har då, så vitt vi kan se, inte träffat någonting. Då finns det automatiskt inga kulor i den raden eller i den raden heller. Man har alltså rensat 3 rader redan där. Det är en viktig strategi. Men allt handlar ju om tur. Låt oss titta på den här. Vi skickar in en från 6. Först böjer den av här. Sen böjer den av här. För att träffa den där. Och det är ju nästintill omöjligt att veta. Då är det betydligt lättare om man skickar in från 14 och han böjer av där. Här kan man nästan bara sätta ut en atom direkt. Det är allt. Jag tycker det här är ganska kul en stund nu och då. Det kräver inte jättemycket ansträngning. Det ger poängräkning. Man får 1 poäng för varje bricka man har lagt ut. Dock menar jag att man ska inte få 2 poäng bara för att 2 brickor har lagts ut. Utan man ska bara få för den ena av de här. Så i det här fallet så är det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 poäng. För varje missad atom får man minus 5 poäng. Och för varje felaktig svar man får av sin motståndare så är det plus 5 poäng. Spelet är gjort av Parker Brothers från början. Vi har en svensk version från Alga. Det är räknat som ett vuxenspel. Men de säger ändå från 10 år uppåt. Speltid cirka 15 minuter. Ett trevligt spel.
och kanske ett sånt där som man inte använder så ofta, men som man gott kan ta fram när man väntar på tomten eller tv-programmet. Tack för att ni har kikat. Hej då!